Viktor Claesson leder Elfsborgs anfallet för andra gången i rad här. Per Frick nu. Ja, han hittar Anders Svensson med vänstern! Och det är en jätteräddning av Karlgren! Vänsterskott av Svensson, enhandsräddning av Karlgren. Säkra för det osäkra för Anders Svenssons del. Inte använda brist, inte använda så mycket kraft utan använda precision och farten som bollen har när den rullar mot honom. Försöka placera in den där och det är bra försök av Svensson. Det är en jättefin räddning från Karlgren som sträcker ut i sin fulla längd ännu en gång. Och den där går innanför annars. 100% Hörna kommer här. Räddning från Karlgrens sida. Så är det väl varje gång man räddar för Anders, men det kändes som en kvalificerad räddning. Så var det verkligen. Verkligen. Anders Svensson har gjort 4 mål på AIK genom tiderna. Senaste 2006. Så det är ett par år sedan. Men han har pepprat in i 98, 99, 2000 och 2006. Svensson igen. Hedlund. Petar in bollen. Här är Viktor Claesson. Elfsborg på väg att skapa, eller har ju redan skapat ett par chanser som skulle kunnat innebära att ställningen utjämnades. Claesson, en injektion som han kom in. Titta vilken fin passning till Rodén igen. Och här är Hedlund på språng. Frisparken till Elfsborg.